easy go. Tjena, välkomna till en ny video. I dagens video så är det ingen vanlig video. Det är inte, kan jag tala om direkt, för jag tänkte så här, jag ska spela in en video där Microsoft Edge vs vad kommer du typ säga, vad heter den? Opera GX någonting. Jag tänkte ska jag spela in en sån här video eller ska jag inte, men jag kommer spela in den här videon, och det är vad det hela går ut på, det är att jag ska visa lite vad kan man typ säga, vad det är för skillnad mellan Microsoft Edge och Opera som jag kommer göra. Och vill ha typ, jag vet inte om jag får göra fler sådana här videos, men det kommer, det är, ursäkta, men alltså, jag vet inte vad som hände, jag har typ haft fireworks på hjärnan idag eller någonting, men, kan vi satsa på, kan vi få en 25 likes, kan vi få det? Och är ni nya på kanalen så, ta gärna en sub och kommentera vilken ni tycker är bra och vilken ni använder utav de här två, så kör vi väl igång. Jag har redan märkt det nu att så här ser det ut i Microsoft. Att det finns typ lite appar och sånt här. Kan vi gå in på YouTube? Det är väldigt ljust. Det som man kan se här är även min kanal och sånt. Men ja, det har man. Men det är väldigt ljust. Är det, och jag kan säga direkt att det här är ingen samarbetsvideo. Det är det inte. Men det är väldigt ljust och sånt. Oavsett vad man går in på så är det alltid ljust. Vilket jag tycker då är ibland nice och ibland inte. Och om vi ska jämföra med, vad heter den? Opera någonting, så om vi går in på den. Så ser vi så här direkt att när man väl kommer in så är jag inne på inställningar här nu. Och här, där jag är nu, så kan man välja om man vill ha mörkt. Eller om man vill ha auto. Eller ljust, alltså mörkt är det jag har nu, auto och ljust. Jag tar helst mörkt, så jag gör. Och en annan sak också som jag tror man inte kan göra på Microsoft, eller ja, den andra, det är det här. Byta typ bakgrund kan man säga. Som man kan göra här på Opera. Det kan man göra ifall man vill. Om man känner för det. Om jag typ går in här på en ny fik. Så har jag den här som bakgrund. Jag tycker den är skitnice. Med att den rör på sig också. Så har jag Twitch, Discord, Reddit, YouTube. Ja, lite sånt smått och gott här. Sen har jag även typ grönt här. Runt om. Det hade man också i inställningar här någonstans. Jag kommer inte riktigt ihåg vart det var någonstans. Men det var någonstans här i inställningar. Så det var. Ursäkta. Men jag tycker det är skitnice. Så här kan man även skriva typ. YouTube, så kommer det upp här. Så kommer det upp att jag har där redan den appen. Men. Och så här inne på YouTube så är det mörkt. Som ni ser här, så det är mörkt precis överallt. Spelar roll om jag typ. Jag tror inte det ska spela någon roll om jag typ går in på Instagram. Men vi kan kolla, för jag tror att inte. Att det inte ska spela någon roll. Instagram.com
.com tror jag hemsidan är. Nu var det ljust, men jag tror det kommer bli mörkt. Jag var inte inloggad, lol. Men jag tror inte det ska spela någon roll. Jag tycker i alla fall att den här är mer nice än Microsoft. Bara för att det är mörkt och jag gillar mörkt. Alltså typ mörka färger och sånt. Jag gillar det. När det typ är så här. Jag tycker det är väldigt nice. Jag vet inte vad tycker ni. Ni kanske typ kanske tycker helt tvärtom. Ni inte vet att kommentera nedanför vad ni tycker. Som sagt, den här videon var. Jag vet inte varför jag. Du är välkommen på att säga, ska jag göra en video typ Microsoft vs OPR? Ja, det ska jag göra. Så då satte jag mig här nu och spelade in en sån video och så får ni se det. Vad jag tycker är lite skillnad och sånt och ni fick även se det. Mixer. Lite musik och live och lite GTA, lite sånt. Lite nice saker. Men det var allt för mig i den här videon. Och glöm inte som sagt att likea videon. Prenumerera på nya kanalen. Och kommentera vilken ni tycker är bäst. Vilken ni tycker är bäst. Och vilken ni använder och sånt. Så. Hörs vi i nästa video. Ha det bäst. Hej då.